Jag ska tolka den här förändringsfaktorn som en procentuell ökning eller minskning. Och det jag gör då till att börja med är att skriva om den här förändringsfaktorn till ett procenttal. Jag skriver det här 1,42 som 142%. Och sen går jag bakvägen, då tar jag 142% och så sen så drar jag bort 100%. När jag gick från en procentuell ökning eller minskning så tog jag ju 100 plus eller minus den här ökningen, minskningen. Och nu tar jag minus 100%. Och det jag får här då, 142 minus 100%, det är 42%. Och eftersom att det här är ett positivt tal så är det här en ökning. Och det är alltså en ökning med 42%. Så svar procentuell ökning med 42%.